det var en sån otroligt fin upplevelse, för det kändes som att man öppnade upp ett fönster in i framtiden på något sätt, eller där man vill att kaffet ska vara. Först var det en helt fantastisk miljö som man har skapat där, otroligt snygg på alla sätt och vis. Sen står det 2 helt supersköna barister där, ingen attityd, artiga, men bara så här sköna liksom. Och så fick man svinbra kaffe som man bara satt och njöt av. Och så kostade det över 100 spänn koppen. Men det är bara så här, yes, så här vill jag. Varför ska en god kopp kaffe kosta mindre än ett glas vin? Hej och välkomna till Kaffe Sverige och Kaffe med Fredrik. Idag så ska vi prata med Johan Ekfeldt som är en av specialkaffets verkliga pionjärer i Sverige. Numera driver han rosteriet Gringo i Göteborg. Välkommen till Kaffe Sverige, Johan. Tack Fredrik, vad kul att få vara med. Jag har ju sett några av dina andra inspelningar och intervjuer, så att, roligt att bli tillfrågad. Ja, ditt namn var ju ett av de första namnen jag skrev ner på min lista över personer som jag skulle vilja intervjua i den här intervjuserien. Så det är jättekul att du är med. Jag vet att du har en kopp kaffe med dig. Ja, precis. Jag sitter här och smuttar på ett kaffe som jag sällan dricker, men jag kanske borde dricka det oftare. Ett brasilianskt kaffe. Jag är inte någon brassekille. Jag är mer högväxta kenyaner och etiopier och colombianer. Men Brasilien har liksom tagit sig de senaste åren och producerar inte bara såna här nötiga, chokladiga, mjuka kaffen som vi känner brasiliankaffe som, utan men nu har det kommit in lite mer frukt och i och med anaerobiska fermenteringar och så vidare, och lite exotiska varieteter. Så jag dricker en varietet som heter Bourbon 300, kallar de den. Kommer från Guatemala från början. Så att ja, det är gott. Ja, spännande. Jag har ju då ett kaffe från Buddha, en Las Lajones. Och de här kaffena brukar ju alltid vara riktigt eleganta och fina. Så att direkt jag såg att den kaffebaren som jag drev förut i Kristianstad hade fått in det här, så slängde jag mig ner och köpte det. Nu är det kanske lite tidigt att brygga det än igen, men jag kunde inte hålla mig. Helt klart en av mina favoritproducenter. Han heter ju Graciano Cruz. Jag har varit på den där gården flera gånger. Det är en fantastisk gård. Delar av den ligger så högt så att man för ett antal år sedan inte kunde odla kaffe längst upp. Men nu med lite climate change och sådär så kan man odla. Han odlar väl geisha där uppe på 2000 meters höjd på den gården. Alltså det är fantastiska kaffen. Så jag förstår att du njuter. Ja, verkligen. Men Johan, vi tar det från början. Vem är Johan Ekfeldt? Ja, Johan Ekfeldt är en 50-taggare född i Huskvarna som bott i Göteborg i många år. Hade ett mellansteg i Stockholm. Har 2 barn, eller 2 ungdomar, 20 och 22 år, Elia och Petter. Petter jobbar ihop med mig här på Gringo, ihop med min fru som heter Pernilla. Så att Gringo är lite en sån här familjeangelägenhet som kan kanske ibland vara lite besvärligt för våran tredje partner som heter, för det är ju Pernilla, jag och en kille som heter Magnus Alfjärd som driver och äger Gringo tillsammans. Men vi lyckas balansera det väl. Vi hånglar inte för mycket på jobbet så att säga. Det är väl alldeles för väl att ni inte hånglar så mycket på jobbet. Hur många anställda är ni totalt? Du, vi har ganska, vad har vi? Vi är väl en 6 personer som är så här stadiga på den här listan. Och sen vi har alltid några extra personal. Så att just nu runt jul och så är väl ett 10-tal personer. Alla jobbar inte heltid, men runt 10. Vi förvandlas från ett kafferosteri till en sån här tomteverkstad varje jul. Det är väldigt mycket julrelaterade produkter som rostas. Utöver vårt vanliga sortiment så att säga.
Ja, det har ju blivit mer och mer julkaffe över åren. Men vi går tillbaka och grottar ner oss lite i, alltså hur kom det sig att du fastnade i kaffet? Ja, min första, alltså, eller som det som är egentligen grunden till mitt kaffeintresse och som fortfarande sitter så djupt, det är ett ställe som heter Maurits kaffe som låg på Fredsgatan i Göteborg där man rostade kaffet i en hushållsugn. Och sen egentligen så tog man bara ut den. Man hade som en äggklocka, ställde den på 12 minuter, rostade i den här vanliga hushållsugnen, tog ut det, kylde det och sen pang in i kvarnen och så bryggde man espresso högt och lågt på det. Och sen var det en kombination också att de bakade bröd och bullar hela tiden som var så att de serverades hela tiden varma direkt från plåten. Så det var någonting i det där som jag tyckte var så fantastiskt levande. Så att jag började köpa råkaffe där och rosta också hemma i ugnen. Så att där började det liksom för mig på Maurits på Fredsgatan. Ja, det låter som ett jättehärligt ställe där man rostar kaffet direkt och kör det i samma ugn som man kör bullarna för att sen gå vidare. Men hur tog du steget in i branschen från det sen? Nej, men sen pluggade jag till lärare. Eller rättare sagt så pluggade jag ämnen som sedermera blev ett lärarår, alltså ett pedagogiskt år för att knyta ihop mina ämnen till en lärarexamen. Och då var det väl så pass lågt tempo på den utbildningen så jag kände att jag skulle väl kunna jobba samtidigt som jag gör den här utbildningen. Och sen hade jag väl förstått att det här med läraryrket är nog inte mitt kall ändå. Det här är någonting jag kommer tröttna på. Så att jag började söka jobb hej vilt och jag tänkte vad är det jag kan? Och då kunde jag 2 saker. Jag kunde musik, för jag har haft skivaffärer innan och ringde till min gamla chef som då var Europa-vd på Polygram och då sa han att den här branschen, det här var ju alltså när den illegala nedladdningen var stor och allt det där, så han sa att det här är ett sjunkande skepp, råttorna lämnar skeppet. Det här är ingen bransch för en människa som i din ålder. Och då tänkte jag, okej, men det här med kaffe tycker jag är väldigt kul. Jag har ju rostat kaffe länge och har ju en stor passion för det. Så då sökte jag jobb på Karls Kaffe och började där som säljare från början. Och så började det för mig. Hur kom du vidare in på rostningen och sen att ditt kaffeintresse blev mer och mer fördjupat där sen? Nej, men sen var det att de har fortfarande ett fantastiskt kaffelabb som jag fick väldigt mycket tillgång till. Så att jag fick egentligen pröva mig fram ganska mycket genom att rosta olika kaffen, prova. Jag var med på alla provningar som deras huvudkoppare hade. Så att det var en väldigt fin väg in. Och på den tiden, detta är ju 90-tal. Specialkaffet var inte uppfunnit. Den här spårbarheten som vi tar för given idag fanns inte. Man köpte kaffe via importörer. Det fanns fortfarande svenska agenter som låg emellan. Det var exportörerna som ägde produkten väldigt mycket, inte producenten. Så att det var... Så jag fick testa mig fram väldigt mycket själv genom att bara känna vad är min lust och vad vill jag lära mig. Så där började det och så utvecklade jag lite olika, skapade någon kaffesort som heter Café Inferno åt dem som fortfarande är en storsäljare tror jag för Karls. Så att jag fick liksom vara med och skapa från råvara till färdig produkt så var jag med och gjorde allt där på något sätt. Det är väl allt jag har hållit på med sedan dess började där i det labbet på Karls Kaffe i slutet på 90-talet. Jag måste fråga, hur känns det och fortfarande ett kaffe som är kvar som du är pappa till under så många år? Det måste ju kännas helt fantastiskt på något sätt. Jo, men det är roligt. Men jag var på Karls för några veckor sedan och det är klart att produkten har ju ändrat sig väldigt mycket. Men det är väldigt fint att man får vara med. Alltså, att det var ju min första kaffeblandning. Jag har fortfarande blandningen i huvudet. Och att den håller fortfarande är ju väldigt, väldigt, väldigt roligt. Och i och med den, för jag la ner hundratals timmar för att förstå vad de här olika kaffena från de här olika ursprungen,
gör med varandra i en blandning. Så att vi till exempel, när jag startade Johan och Nyström, att vi hade så mycket blandningar från början, och att varför Gringo har ganska många blandningar utgår ju från den blandningen som jag gjorde åt Karls kaffe där, på något sätt. För att jag la ner så fruktansvärt mycket tid för att förstå hur olika kaffen lirar med varandra för att det ska bli en bra helhet. Så ja, men det är fantastiskt. Du var ju med, som du var inne på, och startade upp Johan och Nyström. Hur kommer det sig att ni just kom in på specialkaffe och vågade på specialkaffe redan då på, vad var det, 2004 va? 2004, ja precis. Jag vet inte om man kallar det specialkaffe då. Jag vet inte egentligen när, jag vet faktiskt inte när definierar man det som specialkaffe. Det vet jag inte, men i alla fall vad vi kände då var att för mig som var viktigt då var ju att köpa kaffe direkt från producent. Att inte ha det här anonyma, att kapa leden helt enkelt. Jag var extremt driven för det. Men sen själva rostningen, den var jag också helt säker på att det var mörkrost. Hur vi skulle skilja oss från mängden var att vi rostar mörkt. Vi köper spårbar kaffe och rostar mörkt. Så att det ljusa kom in senare helt enkelt. Då var marknaden verkligen för mörkrost. Du var ju inne på den här att det blev ljusare och ljusare med tiden. Hur tror du att det kommer sig att vi från Sverige har rätt mörkt industrikaffe, men sen att vi har gått till specialkaffet, att vi egentligen är ljusast i världen på det? Ja, varför industrin mörkrostar? Schablonen är att om man mörkrostar kaffet då bränner man ju bort allting som all liv i kaffet och då är det bara själva rostkaraktären kvar. Det tror jag inte stämmer, utan varför vi tycker om så mycket mörkrost, varför det är så dominerande, det tror jag är företagsmaskinernas fel väldigt mycket när de här beans to cup-maskinerna kom. När man helt enkelt var tvungen att mala, extrahera och trycka ut en kopp kaffe på, vad kan det vara, 30 sekunder eller 25 sekunder eller 20 sekunder på alla dessa arbetsplatser. För helt plötsligt ska alla fika vid en speciell tid och då är det väldigt många som ska ha ut kaffe från samma maskin på väldigt kort tid. Och då måste man ha ett kaffe som är lätt extraherat och då blir det ett mörkrost för att du extraherar ut mycket mer smak på kortare tid. Jag menar, ett ljusrostat kaffe kräver ju mycket mer av dragningstid och så vidare. Så att vi har ju gått åt två olika håll. Och sen tror jag att det är ju specialkaffevärlden som har rest. Det är vi som har träffat producenter. Det är vi som har sett råvaran, hur det odlas. Och helt enkelt fått en väldigt stor respekt för det. Och förstått att det här är ju en frukt eller ett bär. Och ska vi då liksom rosta bort mycket av allt den här fruktigheten och sötman som finns i det här? Nej, det ska vi inte, utan vi ska bara lyfta fram eller få fram smaken ur det här kaffet utan att bränna det. Så att det är många skäl tror jag. Och sen har inte vi varit så, industrin har ju varit, de vill ju sälja mängd. De lever ju på att sälja väldigt mycket kaffe på lite lägre marginal. Vi är ju väldigt sådär, jag tror att väldigt många företag, i alla fall inom specialkaffe, gör det för att vi älskar produkten. Vi är hängivna kvaliteten och då gör vi vad vi kan för att lyfta fram kvaliteten på något sätt. Jag minns att jag läste då i takterna när du valde att lämna Johan Nyström att du var väldigt trött på styrelserummet, att det blev att du kom bort ifrån själva råvaran och bara hade möten. Stämmer det? Ja, den här tillväxtmodellen, att man ska växa och bli större och större, den passar ju vissa. Den passar ju en produktgeekig person som mig, passar den ju ganska dåligt för att det blir ju en friktion mellan det kommersiella och det här liksom produktvärdet. Så att men jag var väldigt, jag var sliten. Sista åren, jag jobbade på Johan Nyström i 10 år. Jag var sliten i slutet och jag hade helt tappat det i den sista året eller 2 där. Så att,
Och då när jag slutade så visste jag väl egentligen inte om jag någonsin kommer hitta tillbaka till det här. Men när jag började känna att men det är nog ändå kaffe som är min grej och min profession, så kände jag så starkt att jag vill jobba i verksamheten. Jag vill inte hela tiden hålla på och jobba med verksamheten, med allt vad det innebär, utan jag vill ha direktkontakter med producenter, jag vill kunna rosta, jag vill provrosta, jag vill koppa, jag vill träffa kunder, jag vill göra allt det där som är själva kärnan i företaget. Inte bara sitta och bestämma vad andra ska göra. Så för mig är det en extremt tydlig gränsdragning för vad jag vill göra och inte göra. Hur hittar du tillbaka till kaffet sen då efter tiden hos Johan och Nyström? Ja, alltså jag hade ju ett par år där jag satt eller 2,5-3 år där jag satt i karantän, så jag kunde inte jobba med kaffe i Europa. Men jag köpte ju en kaffegård under den tiden, och då fick jag ju liksom det var som en liten ingång in i kaffet igen. Och jag var ju där ganska mycket. Men samtidigt så testade jag på lite andra grejer som jag trodde skulle kunna bli mina möjliga liksom framtida professioner. Jag var delägare i 2 restauranger. Jag hade en folkölsbutik i Stockholm, och jag var inblandad i en glassfabrik. Jag har alltid älskat och alltid tänkt att någon gång i mitt liv ska jag göra glass. Och sen lite olika sådana aktiviteter. Men det var så tydligt att i allt det här att det är ju det som är så enkelt för mig i kaffe, det kommer så mycket, det bara poppar upp idéer hela tiden, och det är så otroligt mycket lust till att gå till jobbet varje dag och få 1000 idéer hela tiden. Fick jag inte, det var alltså i de andra branscherna, för att min passion är i kaffet. Det var väldigt tydligt och det kände jag genom att testa helt andra grejer. Så att det var det som egentligen ledde mig tillbaka till. Så det var en kombination av att jag hade gården i Colombia, allt vad det innebar, och sen bara jobba med andra grejer och förstå att vad fantastiskt privilegierad jag är att jobba med kaffe som jag har sån otrolig lust till. Ja, att jobba med ett av sina största intressen, det är ju en verklig lyx för alla som gör det. Men du måste berätta mer om gården. Ja, vad ska man säga? Den ligger vi köpte en gård, jag köpte den ihop med en kompis kan man säga, som är colombian och delvis svensk. Numera bor han i Colombia. Så vi köpte en 10 hektar ganska konventionell gård där de hade 6 hektar kaffe. Och det innebär att man har, eller på den tiden, då var det 37 000 träd. Och vi har väl försökt att göra den gården så bra som vi kan. Och det innebär ju att vi klipper träden lite annorlunda, vi gödslar annorlunda. Vi har ju framförallt tagit ner, jag tror över 20 000 av de här träden och planterat nya. Ja, lite andra varieteter. Ganska mycket Pink Bourbon, vi har geisha, vi har lite pacamara, vi har caturra. Vi har försökt att göra den egentligen från en konventionell gård till en specialkaffegård med ett mer ekologiskt tänk och så vidare. Så att jag är ju inte, jag ska säga att jag äger en gård, men det är ju min partner Heber som driver gården och kan det här. Jag åker ju ner ett par veckor en gång i halvåret och har 1000 idéer och försöker få igång olika mikrolottprojekt och så vidare. Men det är hans förtjänst att gården rullar. För det är ett enormt jobb. Alltså det är ingen lek att ha en kaffegård i Colombia, om man säger så. Nej, jag kan tänka mig att det måste vara en stor utmaning att sitta som en delägare på andra sidan jorden. Även fast vi är vana nu efter pandemin med allt det digitala och så måste det vara en extremt stor utmaning. Ja, det är det. Alltså det är ju så otroligt mycket hands-on. Alltså bara det här att våran gård ligger i Cauca, vilket är centrum för kokaodling. Så att när till exempel att få personal, vi är helt beroende av samma personal eller de säsongsjobbarna kan man säga, de som plockar kaffet, de som gödslar, de som klipper, de som sköter det här grundarbetet på gården.
De är ju också, alltså de kan ju också jobba i kokaodlingarna, och där, ja, men det kanske är 4-5 gånger mer betalt att jobba där. Så att det är ju en superstor utmaning. Och sen är det ju extremt brottsligt generellt. Alltså det är lätt att åka ut för utpressning och så vidare. När vi till exempel vi betalar arbetarna under säsong 1 gång i veckan, då måste vi byta till exempel plats varje gång för vi betalar ju dem kontant. Så någon har ju väldigt mycket pengar på sig, och ja, det är lätt, man blir en lätt måltavla i det läget. Så att det är 1000 små grejer som är så otroligt utmanande, som hade varit helt omöjliga om man inte... Alltså jag hade aldrig kunnat göra det här. Jag hade ju blivit rånad första dagen. Utan det bygger på att det är en person som vet exakt hur det här systemet fungerar. Så att det är så mycket mer än bara kaffet. Liksom. Och sen är det ju hela logistiken. Vi har ju till exempel gjort om hela gården nästan, så att vi har nästan inget tvättat kaffe längre, utan vi har natural kaffe. Både för att vi gillar det och för att det är lätt att producera och torka direkt på gården. Men då ska man hitta någon som kan exportera, som kan tröska det, som kan sortera det. Och i Colombia gör man ju väldigt mycket tvättat kaffe, och Cauca är en ganska traditionell region. Så att det är enorma utmaningar, men också såklart superkul när kaffet kommer och det håller måttet och så vidare. Är det så att ni tar hand om allt kaffe själv hos er på Gringo, eller säljer ni också vidare till andra? Jag säljer lite grann vidare, men det mesta, vi säljer nästan allt kaffe via Gringo. Både att man kan säga att vi har en basprodukt den är tvättad från de gamla träden som är Castillo och Supremo, och Colombia heter varieteterna. Det är tvättat kaffe som vi har i blandningar, som kanske i en sån här specialkaffe-score så håller den 84 poäng. Sen gör vi mikrolotter på Pink Bourbon, vi gör mikrolotter på Geisha, vi har lite Tabi och så vidare. Och det säljer som mikrolotter via Gringo då. Jag upplever lite att Colombia har kommit mer som land i specialkaffesfären. Att Colombia är ju sånt extremt stort kaffeland, och att det kanske är svårt att hitta de här riktigt bra kaffena. Men jag upplever att det kommer mer och mer colombiansk kaffe som håller riktigt hög kvalitet i Sverige. Är det också din upplevelse? Alltså jag tror att Colombia idag är det land i världen som gör bäst kaffe på något sätt. Om man har någon slags ratio mellan vad man betalar och vad man får, så tycker jag absolut att Colombia är nummer 1. Om man tar det kaffe som du dricker, eller Lola Honos till exempel, och tar det som ett exempel, Panama, som är superhypat. Asiaterna älskar ju Panama-kaffe, och de har ju lyckats så bra i sina aktioner och så vidare, så att du betalar väldigt mycket för att det är ett Panama-kaffe. Men du får ju i Colombia så kan du köpa helt otroliga Geisha och andra varieteter av extremt hög kvalitet för ett helt annat pris än från Panama. Så att och sen är ju producenterna framförallt i Huila, regionen Huila. De är små, de är dedikerade, de har kunskap, de har varieteterna, de har höjden, de har jorden, de har alla förutsättningar att göra otroliga kaffen, och det gör de också. Så att svar ja, jag tycker det är helt otroliga kaffen som kommer därifrån. Ja, jag kan inget annat än hålla med. Men du driver ju Gringo tillsammans med Pernilla och Magnus. Berätta mer om rosteriet. Ja, det är ju ett ganska litet manuellt rosteri. Jag har tänkt så här att vi ska aldrig bli så stora så att vi har packmaskiner. Det är egentligen det som begränsar oss. Att allt kaffe vi producerar ska vi packa för hand. För att någon sa till mig en gång när vi på Johan och Nyström många år sedan gick från att göra allting manuellt till att vi började köpa så automatiska packmaskiner. Och då sa en leverantör av förpackningsmaterial att när man köper en packmaskin så går man från att vara ett coffee roaster to a baggage maker.
För att det ställer det är så mycket strul med, det är så mycket automatik och det är så mycket strul med de här packmaskinerna. Så det var också en av de där grejerna jag kände när jag startade Gringo. Att nej, allt ska packas manuellt, för att då tar vi, om det är så att vi säljer så pass mycket, då får vi ta in fler folk och sådär. Så att det är väl, det är en väldigt manuell, det är en liten tomteverkstad kan man säga. Vi har en Loring 35 kilos som går, men den går ju egentligen hela dagarna, varje måndag till fredag nu. Och och så är det, försöker vi egentligen på något sätt hitta så roliga kaffe som vi kan. Alltså visa konsumenterna det bästa från kaffevärlden. Vad är specialkaffevärlden här och nu? Alltså, vad är statusen på den just i detta ögonblick? Är det natural som gäller? Är det anaerobiskt? Är det tvättad? Vi försöker hitta de bästa kaffe inom olika genrer på något sätt och visa konsumenter vilken otrolig bredd det finns på kaffe. Så att det är väl Gringo. Det är någonting som jag uppskattar väldigt mycket mer, att ni har just den här bredden, för att det är när man driver en kaffebar så är det så lätt att man hamnar över att man vill köpa kaffe från de mindre rosterierna och sen har de kanske 4 kaffen. Och då om man kanske vill erbjuda fler kaffen från samma producent till sina gäster som ofta är väldigt nyfikna på det, så är det ju skönt att det finns Ni och Per och Dropp som faktiskt har ett rätt stort sortiment att välja ifrån när det kommer till inköpen. Ja, men det stämmer. Jag tycker också det finns ju några rosterier som har ett väldigt smalt fönster vad de tycker är okej. Eller deras specialkaffefönster är väldigt smalt. Mitt specialkaffefönster är ju för stort. Några skulle säga att det är korsdrag. men jag tycker att det berikar att... För vi köper ju Robusta till exempel. Och då bara känner jag att då ska vi försöka köpa den bästa Robustan vi kan. Och när vi väl använder det i en blandning, då ska den addera till någonting vettigt i en blandning. Den ska inte ta över, den ska inte vara smutsig. Och så försöker jag tänka kring alla kaffe. Jag försöker bara hitta ärliga representanter för varje typ av kaffe. För mig blir det helt enkelt roligare. Jag är en rastlös person. Inom kaffe är jag kreativ och det skulle begränsa mig så mycket. Jag skulle tycka det var så tråkigt att bara jobba med klina, tvättade kaffen som absolut inte är fermenterade och sådär. Jag skulle dö av process alltså. Vad är viktigast för dig när du väljer ut vilka producenter ni jobbar med? Nej, men det är ju viktigt. För mig är det viktigt med en balans på något sätt i kaffet. Att man ser att oavsett vad den här producenten har gjort för typ av kaffe. Nu är det ju väldigt mycket experimentella kaffen. Det är mycket anaerobiska kaffen som kommer ut. Och det måste finnas en balans. Och det måste alltid på något sätt... till exempel, om man tar fermentering till exempel, eftersom det är en sån dynamisk grej och alla diskuterar det på producentnivå, exportörnivå, på konsumentnivå, att det måste finnas en balans mellan produkten och fermenteringen på något sätt. Det får inte vara så att fermenteringen fullständigt tar överhanden så att det bara smakar jäst saft av det, utan det måste finnas en tydlighet och en struktur och en medvetenhet. När till exempel den anaerobiska jäsningen kom in, den här slutna jäsningen, och då var det ju väl ingen som mätte pH-halter och sådär. Nu är det ju på en helt annan nivå, så de anaerobiska kaffe som kommer nu är ju ofta väldigt, väldigt bra. Alltså de är ju mycket renare och klarare än de var innan. Och där försöker producenter hitta sin stil på något sätt. Jag tycker det är väldigt kul, som inom vin, att man försöker hitta det som är unikt i kombinationen av den gård man har, det plantmaterial man har och den vilja att experimentera som man har. Så att i producent så letar jag efter medvetna, duktiga producenter. Så är det. Vilket råd skulle du vilja ge till någon som vill ta sig in i kaffebranschen?
Ja, jag tror att det är absolut bästa om man vill. Då måste man visa att man vill. att man verkligen vill jobba i den här branschen. Och då tror jag att det är ett väldigt bra sätt att börja som barista faktiskt. Det är en bra ingång. Man får prova massa bra kaffe när man jobbar på ett bra ställe. Och sen börja tävla, tycker jag. Det är alldeles för få barister som tävlar. För att det är ett väldigt tydligt statement. För man säger till branschen att kolla här, jag vill framåt. Och då får man också upp ögonen från, säg att man vill jobba på ett kafferosteri eller vad man nu vill göra. Dörrar i den professionella branschen öppnas på det sättet om man visar sig genom tävlingar. Så jag tror att det är en väg att gå. Det är klart att det finns många fler vägar att gå, men jag tror att det är en väldigt bra väg att gå. Ja, verkligen. Vi måste ju backa tillbaka lite till det här med drycker och kaffe. Du var ju med och drev en folkölsbutik under något år. Precis. Berätta lite om den. Ja, men då var ju liksom folkölen helt ny och då tänkte vi att det här är ju superspännande att få liksom ha en liten butik och så tar man in det bästa av hela folkölsvärlden. Vi hade folköl på fat. Jag tror vi hade 4 olika kranar som man hela tiden kunde gå. Och det här reglementet kring folköl är ju inte lika rigidt som starköl. Så att det var väl en sån här att det var något nytt. Det var ingen som hade gjort det. Diggade hela konceptet på något sätt. Sen var det väl, rent krasst så funkar det inte kommersiellt helt enkelt. Alltså man måste sälja väldigt många folkölsflaskor för att få ihop till någon som kan stå i en butik och få lön för det. Så att det var den hårda verkligheten som kom ikapp. Men det var ett väldigt roligt koncept som jag gjorde ihop med min kompis Johan Palo. Så det var egentligen hans idé från början. Jag hakade mest på. Hur tror du att specialkaffet kan få större plats i Sverige än vad det redan har? Ja, det är en bra fråga. Ja, alltså idag så är ju specialkaffet störst hemma skulle jag vilja säga hos människor. Det finns väldigt många som dricker gott kaffe hemma. Sen kan vi ju tyvärr inte dricka så mycket gott kaffe på restaurang. Det är väldigt få restauranger som har satsat på kaffet. Och kaféer finns det ju i alla fall fler. Men hur det ska ta större... Alltså jag tror att vi gjorde nog specialkaffet en otjänst lite genom att ha lite attityd i början. När vi tyckte att vi var så otroligt mycket bättre än alla andra. Så att vi var liksom lite kanske snobbiga eller sådär. Så att vi behöver ju bli mer publika. Eller vi har blivit mer publika. Jag tycker att den här attityden har försvunnit väldigt mycket. Så att det är liksom en kombination. Jag tycker att man måste vara tydlig med som specialkafferostare. Du frågar mig om jag ska dricka Gevalia eller Zoegas, men jag vill inte dricka någon av dem. Och det är för att jag tycker inte att den typen av produkt de har är god helt enkelt. Och det kan man ju vara diplomatisk och säga ett annat svar för att man ska vara lite PK. Men jag tycker inte att det är en bra produkt och då vill jag säga det. Det var egentligen inte din fråga. Jag tror bara att vi måste helt enkelt bara prata mer, framförallt prova mer, vara väldigt öppna. Vi på Gringo här försöker ju hela tiden, vi har väldigt mycket öppet hus, vi har väldigt mycket provningar, bjuda in folk. Jag har alltid tänkt att specialkaffe är en kopp i taget på något sätt. Så får det väl vara. Ja, det låter som en bra ingång i det. Vi har ju pratat både innan det här men också lite här nu i samtalet om restaurangernas roll i att sprida kaffe som dryck där faktiskt smaken ligger i fokus. Hur tänker du kring det? För att du hade ju ett väldigt bra resonemang när vi pratade på förhand. Ja, men kring restaurangerna är väl liksom lite i samma sits att det är väldigt dyrt att starta en restaurang. Det kostar väldigt mycket pengar och enda skälet till att vi kan starta nya restauranger är ju att de får pengar av en matgrossist och de får pengar från sitt ölbryggeri.
Och då är de liksom inne i det tänket, och då vill de också ha, om inte rent marknadsbidrag för sin kaffeleverantör, så vill de i alla fall ha en gratis maskin och en gratis kvarn och så vidare. Liksom. Och sen åker bara... Och då i det paketet så klart att då blir det ju en sämre produkt. För då vill ju kafferostaren bara tjäna så mycket pengar, så de skickar ut en billig produkt ut till restaurangen. Så att det är väldigt... Alltså, bra kaffe finns ju egentligen bara på de här restaurangerna som inte... Eller ja, det finns väl på ett fåtal, men väldigt få restauranger som har bra kaffe. Och det är där man hittar det är ju riktigt fine. Då är det fine dine restauranger liksom som har bra kaffe. Annars är det väldigt, väldigt få. Och jag vet inte hur man ska ändra det, och jag vet inte hur man ska få dem att respektera det vi gör på något sätt som specialkafferostare. Jag har alltså det kommer en och annan förfrågan på restauranger, och jag tycker att de har fel ingång. De letar inte efter en bra kaffeleverantör som de respekterar. De letar efter någon slags bra deal. Nu generaliserar jag lite kanske, men det har hänt väldigt, väldigt lite. Jag menar, det är ju över 20 år sedan jag startade Johan Nyström. Nej, det är det inte, men det är snart 20 år sedan, och det har hänt just på den, så gammal är jag inte, men på den, det har hänt väldigt lite tyvärr i restaurangled, sorgligt lite. Det tycker jag är så tråkigt att man fortfarande inte kan gå på en bra restaurang. Jag vet inte om det är svenskt, för jag var i Köpenhamn förra veckan, och sen var jag på en bra restaurang, inte fine diner, ett riktigt bra restaurang. Och så frågade de om jag ville ha kaffe. Det ville jag, så jag tog en dubbel espresso. Och så var det riktigt bra espresso. Så jag blev helt chockad. Jag tänkte, herregud, de serverar bra espresso. Så jag frågade vad det var, och då var det inte bara att det här kom från Tim Wendebo, utan han presenterade exakt kaffet. Att det var en Caturra, det kom från den här gården, och det kommer från kafferostaren Tim Wendebo. Jag menar, hur svårt ska det vara? Allt det här tjatet som man måste genomlida om alla viner de serverar. Och på menyn står det bara kaffe. De vet inte ens vad det är de serverar. Det är bedrövligt. Jag vet inte, just med restaurang har jag gett upp, tyvärr. Jag har det. Jag känner inget hopp längre om det. Att det ska förändra sig. Nej, det är ju precis som du är inne på, att i bästa fall så får man välja någonting från en espressomaskin eller ett bryggkaffe. Men jag är ju inne på, när jag pratar med restauranger, att det är ju nästan som den sista kramen du ger kunden innan den går. Precis som att man pratar om när man är i matvaruaffären, så är ju kassören eller kassörskan den viktigaste personen. För den ger ju den sista kramen, den sista klappen på kinden och så innan man går. Och kaffet har ju nästan samma roll på en restaurang. Jo, men problemet är så här att du har en kock som kan servera supergod mat. Verkligen klockren mat hela vägen. Någon på den här restaurangen har valt ut viner som funkar stenhårt med maten. Men när det kommer till kaffe så tycker de fortfarande att skeden ska stå i koppen. Du vet, det är som att kaffet är det är liksom, maten är från Venus och kaffet är från Mars. Alltså det är som att allt det tänket de har kring maten och vinet och allt annat, det gäller inte kaffet. För där ska det vara mörkrostat och gärna lite bittert. Liksom. Alltså jag kan inte förklara hur det kan vara så, men jag har träffat så många kockar som bara, nej, jag gillar inte sånt här surkaffe eller vad de nu kallar specialkaffet. Nej, jag har gett upp lite där. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag kan inte förklara det. Det är vad det är. Ja, om du ska få titta lite i spåkulan nu, så under 2022 så har det varit mycket anaerobisk kaffe. Vad tror du om 2023? Ja, det som vi behöver nu, för nu har det experimenterats hej vilt. Anaerobic är liksom 22 års stora ord. Så tror jag att det vi kommer se nu är mer tvättade kaffen som är väldigt uttrycksfulla. Vi behöver uttrycksfulla tvättade kaffen. Alltså, för det har lagts väldigt mycket omsorg i varje led när det gäller de här olika fermenterade kaffena. Nu behöver man liksom återuppväcka den tvättade metoden och se till att den blir mer spännande, tror jag. Och vi kommer se väldigt mycket av
vi kommer se väldigt mycket av olika alltså jäststammar inom det tvättade kaffet också. Alltså, jag pratar med flera exportörer där man använder idag jäst även i det tvättade kaffet för att helt enkelt, alltså inte förändra kaffet så mycket, men att helt enkelt boosta det eller lyfta fram smakerna mer. Så att jag tror att det kommer bli stort. Ja, det låter ju spännande att få lite mera cleana kaffen, eftersom jag upplever att det tvättade kaffet är mer cleant, även om det är väldigt gott med anaerobiskt också. Men för att brygga kaffe så behöver man ha lite skills. Vad är dina 3 bästa tips för att brygga en god kopp kaffe? Ja, alltså mitt absolut bästa är ju att ha ett gott kaffe. Tycker jag är viktigt. Ja, det känns ju som grunden någonstans. Det är grunden. Ja, nej, men man ska köpa ett kaffe som man tycker är gott, och sen ska man ju såklart se till att det inte är rostat för allt för länge sedan, för att då spelar det ingen roll om det var supergott i början. Sen ska man ju mala det såklart strax innan, och sen är det väl bra att ha en ratio där någonstans 60 gram per liter vatten. Och tycker man att det är krångligt med alla dessa bryggmetoder och alla apparater, så kan man helt enkelt bara köpa en presskanna och låta det dra i en presskanna några minuter. Så då får man automatiskt ett gott kaffe om kaffet är gott. Väldigt enkla men väldigt bra tips tycker jag. De flesta av oss minns ju den här koppen som fick oss att bli så här: wow, är det så här kaffe ska smaka? Har du någon story där som du kan dela med dig utav? Inte hur kaffet ska smaka. Alltså jag har druckit så otroligt många bra koppar. Men det som fick mig att liksom reagera och tänka, och det var där på Maurits kaffe där allting började för mig. Där de rostade i en hushållsugn. Och det som var spännande där var ju att kaffet det hade en karaktär som, ja, men varje gång jag kom dit så smakade kaffet inte någon annanstans. Och då sa jag kunde ju ingenting om kaffe då, men jag funderade väldigt mycket, och så här i efterhand fattade jag, för det kickade igång mig väldigt mycket, den där koppen, för att den var så udda. Och ett var ju att man bryggde bryggkaffet, alltså man gjorde ju en lång espresso man bryggde kaffet i en espressomaskin som var en väldigt speciell schweizisk maskin, men det är något annat. Men det var kombinationen av att kaffet var mörkt på ytan men förmodligen grönt på insidan. Och så. Det var ju ingen varmluft i den, utan det var en vanlig ugn. Det låg ju i en långpanna. Så att det var någonting i den där koppen som ändå kickar igång och bara, jag vill veta mer. Hur kan kaffet vara så här udda här? Och sen var det såklart att det var så himla färskt. Det var ju så mycket koldioxid i kaffet. Så det var ju också för när kaffet är väldigt färskt så har det mycket koldioxid. Du får en speciell karaktär av det när det är väldigt färskt. Ja, men de där kopparna på Maurits var ändå det som liksom startade allting och startade min nyfikenhet. Vilka inspirerar dig när det kommer till kaffe? Alltså det är så himla sorgligt att jag jag följer ju, alltså jag tittar så otroligt lite på social media och följer så väldigt få. Men jag blev väldigt inspirerad häromdagen faktiskt, för jag var i Köpenhamn och hade med mig en kompis som absolut inte tycker kaffe är något så här speciellt. Men då gick vi på April Coffee som är en kaffebar där som drivs av Patrik Rolf som nu kom 6:a i barista-VM. Och det var en sån otroligt fin upplevelse, för det kändes som att man öppnade upp ett fönster in i framtiden på något sätt, eller där man vill att kaffet ska vara. Först var det en helt fantastisk miljö som man har skapat där, otroligt snygg på alla sätt och vis. Sen står det 2 helt supersköna barister där. Ingen attityd. Och det var en sån otroligt fin upplevelse, för det kändes som att man öppnade upp ett fönster in i framtiden på något sätt, eller där man vill att kaffet ska vara. Först var det en helt fantastisk miljö som man har skapat där, otroligt snygg på alla sätt och vis. Sen står det 2 helt supersköna barister där. Ingen attityd, artiga,
ja, men bara så här sköna liksom. Och så fick man svinbra kaffe som man bara satt och njöt av. Och så kostade det över 100 spänn koppen. Ja, men det är bara så här, yes, så här vill jag. Varför ska en god kopp kaffe kosta mindre än ett glas vin? Ja, vad roligt. Jag tycker också om Patrik. Framförallt det här att han vågar ifrågasätta de här sanningarna i kaffet. Jag pratade med Håkan Sävlind som är en av baristerna som jobbar hos Patrik. Och han berättade att de maler kaffet dagen innan de brygger det. Och det är ju helt tvärt emot vad de flesta säger i kaffevärlden. Mm. Ja, men precis. Nej, men det är ju ofta att man dricker en... Alltså ibland så hittar jag någon påse här som kanske blir över och då är den är rostad för 2-3 månader sedan. Och då, det är ju, alltså, vi brukar ha som policy här på Gringo, är det kaffet, ja men max, vi skickar inte ut det om det är äldre än 2,5 veckor kanske, något sånt där. Då går det inte ut till kunder, då säljer vi ut det i kaffebaren för halva priset här. Men då, ibland så hittar man ett kaffe som är rostat för flera månader sedan och det kan vara helt otroligt gott. Alltså det kommer fram helt andra smaker än när kaffet är färskt. Så att det här med färskhet är, ja, det är generellt liksom, så får man inte stirra sig blind på det där utan verkligen prova och vara öppen för det. Så att ja, det låter logiskt. Hur ser din framtid ut, Johan? Min framtid ser väl ut lite som, alltså, ibland har man så här möte med bank, eller ja, det har jag väldigt sällan i och för sig, men någon gång när man har möte med banken så vill de alltid ha så här 3 års prognos, 5 års prognos och whatever. Och det har ju absolut inte jag, utan för mig är det viktigt att gå till jobbet varje dag och känna lust till det jag gör. Liksom. Så det är min framtid. Jag vill fortsätta jobba med Gringo. Jag älskar vad vi har skapat här och jag älskar de produkterna som vi rostar. Och jag vill bara göra det bättre och bättre och lära mig någonting nytt varje dag. Det är väl det mesta man kan hoppas på en framtid. Ja, att lära sig något nytt varje dag är ju en väldigt fin filosofi för framtiden. Om du skulle dricka ett kaffe varje dag i resten av ditt liv, vilket kaffe skulle det vara? Oj, det var svårt. Ja, jag har alltid sagt sådär att men då skulle jag dricka en tvättare etiopier för att det är liksom på något sätt så elegant och rent och man kan omöjligen tröttna på det. Så att det skulle... Ja, det kanske är det som jag skulle... Ja, jag säger nog det ändå. Liksom. Om jag får på... För ibland kan det vara lite... Ja, men jag säger det. Jag säger en tvättad klassisk, riktigt bra Jägerchef tycker jag är outstanding. När det är lite åt bergamotthållet, då tycker jag det är otroligt gott. Ja, du är inte ensam om att välja en tvättat etiopisk kaffe när det kommer till just den här frågan. Om man vill komma... Men jag bara säga att det är många som du vet att de tycker om naturals och så kan de, men efter en halv kopp så vill jag dricka något annat kaffe. Sån är inte jag. Jag kan dricka hur mycket naturals som helst. Jag älskar natural kaffe. Och det är samma med naturvin. Jag älskar naturviner som är lite funky, eller vad man nu säger. Men det är ändå det där etiopiska är ändå på något sätt grunden. Det är svårt att ta bort. Ja, men det är fint. Jag vet att det är en extra stolthet som jag när jag hade kaffebaren, när man har ett riktigt bra etiopiskt kaffe och liksom säga så här: det här kaffet kommer från kaffes ursprungsland, drick det här. Det är ju en extra stolthet på något sätt. Jo, men det är också det här att det är ju så, all smak ligger i terroiren. Liksom. Det är väl det som är grejen med det där etiopiska. Jag menar, när det kommer till det fermenterade så är det så mycket andra grejer som spelar in och det är mycket lättare att boosta smakerna. Liksom. Men att få fram den här elegansen och komplexiteten i ett clean tvättat kaffe från Etiopiens högland, men det är ändå väldigt fint. Jag håller med, det är ju också ursprunget. Det betyder ju också en hel del.
Om man vill komma i kontakt med dig bara för att snacka kaffe eller snacka allmänt, kanske höra mer om folkölsbutiken eller några av dina gamla restauranger. Hur kommer man enklast i kontakt med dig? Nej, men jag är nästan varje dag här på Varholmsgatan 12 i Majorna i Göteborg. Jag reser inte så himla mycket längre, utan jag är här nästan varje dag. Liksom, så att, man kan också mejla på johan@gringonordic.se eller mitt telefonnummer. Jag har inget hemligt nummer. Så att det står på hemsidan. Så det är väl 3 tips. Ja. Johan, det var jättekul att prata kaffe med dig och höra din syn på de olika frågorna som vi möter i branschen varje dag. Så tack så jättemycket för att du tog dig tid. Och tack Fredrik för att du gör det här, och Kaffe-Sverige, och alltså du är ju någonting väldigt fint på spåren. Alltså jag önskar dig verkligen lycka till. Det är viktigt att vi hittar där vi kan mötas och prata och lära av varandra på något sätt. Så att, tack för det, verkligen. Tack så mycket. Jag försöker leva efter vad min farmor sa till mig när jag var ung en gång. Att den dagen jag slutar att vara nyfiken och slutar vilja lära mig saker, det är också den dagen jag börjar dö. Jag tog det verkligen till mitt hjärta och försöker leva efter det varje dag. Så det är ett väldigt stort steg i det här, att ett egoistiskt steg att kunna lära mig mera genom att prata med er alla fantastiska kaffemänniskor som har all erfarenhet. Men jag vill samtidigt inte exkludera någon, så jag pratar ju även med kaffenördar, men allt från kaffenörden som är hemma och bara brygger hemma till dig som är en av pionjärerna i specialkaffe Sverige. Så det är ju jättekul att prata med alla och ha alla olika insteg. Ja, men det är helt rätt. Nej, men bra. Vi hoppas att fler hakar på tåget helt enkelt. Ja, verkligen. Ja, men tack. Tack så mycket. Vi hörs. Ja, det gör vi. Vi ses. Hej. Det gör vi. Hej då. Vi har precis pratat med Johan Ekfeldt, och gillar den här intervjun och det andra contentet som vi gör för Kaffe Sverige, så se till att gilla den, dela den med dina kompisar och prenumerera på kanalen. Vi gör det här för er och vi tycker det är kul när ni uppskattar det vi gör. Ha det så bra. Hej!